Gud vad rädd jag blev, jag såg inte nu. Välkomna, det här är live på Frida. I den här videon hade jag tänkt göra som en vardagsvlogg. Men det blev inte riktigt som jag tänkt mig, för jag har varit lite krasslig den här veckan. Så många av mina dagar har sett ut så här. Och även om det inte hade varit så, det låter jättetragiskt, men det är inte så mycket som händer just nu. Men jag ska ladda upp med lite mellanmål, kaffe och sen majskakor med hummus. Alltså de är så goda, de här majskakorna, det är istället för riskakor, de smakar ungefär som popcorn. Det enda problemet är att alla tycker att de är goda, så de tar ju slut på en gång. Så det var bara det här jag kunde skrapa ihop. Jakunda! Hej, baby! Hej, baby! Jakunda, kom, hopp! Hopp! Ja, kom, du får! Hopp! Åh, hej! Hej, baby! Hej! Titta vem som kommer och myser! Hej! Hedda! Det är hon som har varit mest avundsjuk på att det bara har varit hönorna som har varit med. För att hon är ju drottningen över hela Bromma, hela huset. Så hon, ja, hon har klagat på det. Bebisarna är lite oroliga. Hej. Hej. Det är ingen fara. De blir ledsna när mamma inte är här. Jag är här och ser nu. Ja, nu är jag här. Jag har varit uppe på övervåningen och de skriker verkligen rakt ut. Så jag kommer ner och säger hej till dem. Och sen går jag upp och då börjar jag skrika igen. Så nu ska jag vara ner hos er. Nu är ni då ser. Det där lilla huset har blivit Ladies lilla värprede. De la ett litet ägg. Och Gingers värprede är där i badet. Nu skriker de igen. Men jag misstänker att det är för att någon har lagt ett ägg. Ska vi se. Lady la förut idag. Och jag misstänker att det är Ginger, för de skriker faktiskt så innan och efter de har lagt ägg. I rummet där hönsens mat är kan man inte gå ut i för tillfället. Så att de ska få lite gourmetmiddag. Majs. Vem har puttat ner matskålen? Vem har puttat ner matskålen? Är det du, Lady? Eller Ginger? Försök inte spela oskyldig för mig. Nej. Nej. Är du? Ja? Har du något att du vill lätta på ditt hjärta? Var det där ett erkännande? Nu ska jag gå in till hönorna och ge dem lite majs också. Så medan ni smaskar på här så tänkte jag säga att det här var nog allt för den här gången. Och kom ihåg,
Always look on the bright side of life.